Nu ska vi göra en annan kul. Nu ska vi vara i maskinhallen. Och Sigge Katt här har ett budskap till att säga. Han älskar att vara i maskinhallen. Vad vi ska göra nu, det är faktiskt någonting som jag tycker är väldigt kul att hålla på med. Det är gamla röjsågar. Och det är ju så att vi har tre stycken som står där. Vi har ju två stycken 165-er där. Och där har vi en 365. Och det är den här vi ska försöka att pula med. För att den här sågen har jag. Vad kan det vara? Jag tippar på 3 år sedan. Och som för er som vet har följt mig länge. Eller 2 år sedan. Men det är 3 år sedan. Så hade jag ju på med röjningsservice på sommaren. Och det där var den sågen jag hade den sommaren och körde med. Ända till jag tog en vattenpaus på en industri. Och sen ja, kanske satt 5-10 minuter. Och sen fick jag inte igång henne. Och då finns det väl 2 saker. Jag tror att det är för gasen på den där som har gett sig. Kan även vara så att packboxen emellan för gasen. Och insugningsboxen där har gett sig. Men jag tror det är för gasen. Men vi ska skruva se. Och sen så får vi se. Och det här är ju förgasaren. Och sen sitter ju den här. Det är den. Och innanför här nere i så sitter den här. Och det är ju pappboxen. Den kan ha gått släjspricka i. Därför jag pratar om det. Men. Ja, det är ju vilket som. Men det är så här. Den drar inte bränsle. Däremot om du skjuter in bromsrengöring eller att du skjuter in startgas. Då får du ju soppa och då tänder hon. Så att jag tror det är membran i förgasaren. Men som sagt, vi får lägga ner det här. Och sen får vi se vad långt det kommer med här. Jag vet inte vart jag ska sätta er riktigt. Men jag ska komma på något bra lurigt ställe. Fasen, det var varmt det blev. Jag har ju feltestat den här förut. Så jag har ju problematiken hit. Och det vore kul att få tillbaka. Få igång den här frågan igen. Jaha, fel. Det var en större slag. Skulle ha varit kul att få igång den här igen. Sen har vi ju de där 2 där. En är det totalt förgasarfel i. Och den andra är, jag vet inte. Jag har inte på IVC den riktigt. Vad det är. Men den här får ju inte bränsle. Det kan vara bränsle. Slangen också som kan ha gått av. Ska vi skruva in det här. Jag vet att det är ett halvt miserabelt elände. Den ska ju ha ihop det här. För den får lösa på koppling och alltihop och det ser här. När jag ska ha ihop det i alla fall. Jag ska visa vad det är. Men vi kanske hittade fel. Det vet vi inte.
det är att de två små muttrarna lägger vi där, så glömmer vi bort att vi har dem. Och det är gas och tjock. Gas och tjocken här sitter väldigt dumt. För att få ur den här, den grunkan, den är inte bara på, som på moderna sågar, att den rycker skäret. För de här sitter dubbelt i varandra. Sen får du skruva bort den, ta bort gasvajern och skruva skäret. Så det har väl inte mycket mer att göra det än att göra det, typ. Skulle jag kunna tro. Nu ska jag visa ett annat vanligt förekommande fel på de här. Det är att den här har släppt ifrån knappen. Och då ligger den då så här, då ligger den i jordar. Och då får vi ju en kortslutning. Och då går hon inte igång för det. Men jag är helt övertygad att det är för gaser relaterat. För att skulle han... Eller ska vi prova? Gott folk. Jag behöver inte vara säker. Jag kan ta tillbaka. Det behöver inte vara så. Det kan ju vara så att han har legat och gjorda. Och sen har det hoppat isär. Och när jag ska då starta den på startgas... Då har sågar gått igång. Men då ligger han och vibrerar så att det har blivit en kortslutning. Vi tar och rycker ur den där och sen provar vi att starta såga. Helt otroligt. Det var den elkabel. Ni ska få beviset. Och en kan tycka, utifrån min perspektiv, säkerligen några av er perspektiv, att jag som har skruvat så pass mycket med sågor och allt annat skit, skulle ha kollat det där. Men det har jag inte gjort. Och så har jag blivit linans i 3 år. Men, det som väl är... När kontakten sitter under den här, inbyggd under här, där. Vad lätt är det att komma ihåg och titta på den. Ärligt, vad många kommer ihåg att titta på det. Suck. Ja, ja. Då är bara frågan. Var jag ska få tag i en sån där kontakt. Eller en sån brytare. De finns inte på att köp nya. Och vi har en på den här. Som sitter där. Och vi har en som sitter där. Och en av de här sågarna. Nu vet jag inte vilken det är. Om det är den här. Han lämnar bara den där.
sågen. Som jag har något hajkon-tajkon krångel med. Jag tror att det är... antingen den pappboxen eller den förgasaren. Och det är jag rätt säker på, för jag har bytt koppling på. Ifrån, det ligger skrotad här i lite molekyler. Och den hade jag igång. Den 165. Och körde med. Och den kopplingen var som man skulle vara. Men den var övrigt slut, den sågen. Det var inte mycket att hurra för och skruva med. Så då tog jag, då fick jag in den där, en av de där sågrade. Och där ville ju då inte... det ville jag bara snurra på en gång. Så jag var igång och bytte... bytte kopplingar där. Men det var inte den. Och sen så hade jag ingen annan bra förgasare. Så den blir lignas då. Finns att köpa nya såna här förgasare. Konstigt nog. För att... Jag vet. Att det kommer ett paket. Uppifrån... Överkalix som är på väg hit med en helt fungerande 165. Så jag är lite sådär om jag ska ta och skrota ner en till utom här 165 och plocka delar och sen ha tre jättebra 163. För den andra 163 som ligger här inne är det inga stora fel på. För då kan jag komma åt den brytaren. Alternativt det är att ni får göra som man gör på sågor som elstapparna inte fungerar på. Det är att använda tjåken och döda dem. Det går det med. För det är kul. Jag tycker de här 165 är jättekul att hålla på med. För det är rejält. Det är inte massa tjafs och trassel med elektroniska styrningar och skit. Utan här är det raw power. Det som däremot inte är kul med de här. Det är, vad heter det, avvibrationen på. Jag har kört med mig en stund så känns det som att den har gått igenom en iskross och stenkross och allting. De är inte kul så, så då är ju nya sågar betydligt mycket bättre, avvibrerat. Jag får se hur jag gör. Nu vet jag att motorn funkar och det funkar. Jag ska skruva ihop riggen och lite sådana här saker där. Skruva ihop det där. Ja, så får jag väl hitta på någon kul grej. Vi återkommer till det här med att skruva hojsågor, motorsågor. Skruva på andra tingelser som kanske inte alls har med lantbruk eller skogsbruk att göra. Kommer komma upp annat med kanalen som inte bara har med jord och skog. Men jag återkommer. Ni får ha bra så hörs vi. Puss och kram. Tja!